Daniel, ja? Kan du bara lukta på det i lådan? Jag luktar på det som är lådan? Ja. Ska jag öppna mycket eller lite? Eller bara jättemycket och sen bara sug in ordentligt. Okej. Jävla skunkskit! Jävla skit! Åh, jag går inte gå förbi här ens. Åh, jag känner det! Åh, man får inte gå förbi! Jag måste ta. Nej, fy fan vilken skunk. Hela lokalen luktar skunk.